Och kändisskap, en känslosam berg-dalbana i nästa avsnitt av Simpsons som du ser alldeles strax. Sen vill Peter ha sina 15 minuter av fame och tar till en väldigt oprövad metod i Family Guy. Efter det, 20.00, vaknar Barts brädspel till liv i värsta Jumanji-anda i ytterligare ett avsnitt av Simpsons. Jag bara älskar tisdagar. I ett nordiskt klimat behöver din hud mer än bara fukt. Programmet presenteras av Garnier Nordic Essentials. Vård och vitaminer för nordisk hy. Ta hand om dig. Garnier. Är du kvar? Ja. Ja. Gå hem och byt. Nej, glöm det. Ja, men jag sitter på tåget nu, kom igen. Men varför går du på tåget för när jag säger att du ska gå hem och byta? Ja, men jag tänker inte göra. Nu med naturens krafter reducerar Nivea rynkor med synligt resultat. Nya Nivea Pure Natural är bevisat effektiv mot rynkor. Med ekologisk kardborrefrukt och arganolja. Nivea Pure Natural Anti-Wrinkle Ansiktsserie. Med 95% naturligt ursprung. Få vacker hud naturligt. Upptäck en ny smakdimension. Liptons pyramidpåse hjälper tebladen och fruktbitarna att frigöra alla fantastiska smaker. Lipton, take them to that. I am your addiction. I am Belle d'Opium, the new fragrance by Yves Saint Laurent. Det schyssta med 4G är att jag kan sätta highscore på världens svåraste spel. Under tiden så laddar jag ner säsong 2 av den där grymmaste serien. Eftersom jag ändå har massa tid över. Men, ja, det är bara jag. Gör mer med mobilt bredband 4G. Välkommen till Telia. Joel told me that greater evil was coming. They're my brother. He sent me back to fight it. You cannot be a beacon of hope when you have darkness in your heart. You are your own worst enemy. Sista säsongen av Smallville. Fredag 21.00 på sexan. Bli 100 med 118-100. Amazing Race, söndag 19.00 på sexan. I like what I see. Maybe I want to have sex with a fat guy right now. Knubbiga killar är oemotståndliga. You want to see me naked? Wow! Stå inte emot Simpsons och Family Guy ikväll 20.00 på sexan.